hörnan i senhösten. Jag vet på allvar att vi tittar runt där. Herregud vad kul man kan ha där ute nu för tiden. Men när jag väl kom ut till Ottenby strand så, och jag låg tryckt i vassen, så upptäckte jag ett och annat. Jag låg i Göran Jonssons varma famn. Han pumpade rakt ut i sin fjällräven ryggsäck. Och jag sa att nej, men herregud, jag hade bara boy med mig. Jag hade aldrig trott. Och så låg vi där och beskåda hans 5000 mm okular. Och han lovade mig det så troget, om jag kunde se en annan toppsnipa, stjärtsnipa, rödtopps. Men när jag väl såg den mäktiga stolen komma på sina mäktiga vingar, så sa jag bara